Vem gjorde det bäst? Isak eller Armas? Första tricket idag, det blir en tail whip. Där hade ni en tail whip. Eran uppgift blir nu att kommentera där nere vem som gjorde det snyggast, jag eller Armas. Då nu ska de göra kicklash. Du får en monkey simpa på som du säger att jag vann. Armas vann! Ja, det ser ni. Jag är mycket snyggare kicklash än Isak. Nästa trick blir en 180 inward. Det här är inte mitt favorittrick, jag är inte bra på det här. Men Armas är det. Så den här förlorar nog jag. Kommentera vad ni tycker. Min var mycket coolare. Nästa trick blir en handplant. Vem gjorde det snyggast? Isak! Isak! Så ja! Okej, vad blir nästa trick? Kör en tailwhip barspin över den här kullen bakom. Whip bar över här. Nästa trick, backflip upp för den konstigaste rampen i hela världen. Vem var snyggast? Armas. Vilken tyckte ni? Armas. Armas? Ja. Vad är det här? Isak. Ni tyckte min? Armas. Ja, de där borta vet vilken som var snyggast. Okej, nu ska vi se vem som kan göra snyggast. Board till plant och sen tail whip in. Okej, nästa trick, då ska man göra en 50-50, 270 in, landa fakey, half cap, double whip. Vi ser vem som är snyggast. Yeah. 50-50, 270. Men det var inte en double whip. Vilken var snyggast? Armas, Isak. Isak. Armas, Isak. Isaks. Kommentera där nere vad ni tyckte, får vi se vem som tog hem den här. Okej, nu ska vi se vem som gör snyggast double heel whip upp för en bank. Okej, nu ska vi köra ett sista svårt trick. Vi ska försöka göra whip till buttercup i den här stora rampen. Ni kommenterar vem som gjorde snyggast och ni prenumererar och tummar upp videon också. Det är väldigt viktigt. First try! Yay! Det var inte min whip buttercup dag idag kan man säga. Jag brukar ha i första försöket, men nej, idag kändes det inget bra. Det gick riktigt dåligt helt enkelt, så ja, nu får ni se när Armas visar hur man gör. Whee! Jättesvårt. Där hade ni en vem gjorde det bäst, så kommentera där nere nu vem ni tyckte gjorde alla tricksen bäst helt enkelt. Så det var riktigt kul att köra det här. Kommentera vad vi ska köra nästa gång, vad tyckte du om matchen? Det var en bra match, lite varierade tricks, lite tricks som Isak gillar, lite tricks som jag gillar. Så då... Precis, så det var riktigt kul, kommentera där nere nu, tumme upp videon, prenumerera så ses vi snart igen. Vi har kört i Skellefteå Skatepark idag, vi får se vart vi dyker upp nästa gång. Tja då!